I det här fallet så tittar jag på Siri som jobbar. Hon springer först 1 kilometer med hastigheten 2,0 meter per sekund. Sedan så springer hon 1 kilometer med hastigheten 4 meter per sekund. Skriver hastighet 4 meter per sekund. Och vilken är medelhastigheten hon har haft? Och här så tittar jag på sambandet för hastighet. Hastighet som är V, det är detsamma som S genom T. Jag ska skriva det med ord här. Hastighet är lika med sträcka genom tid. Och frågan är här då, hur lång tid tar det för henne att springa 2 kilometer? För jag vet att hon springer först 1 kilometer och sen springer hon 1 kilometer till. Så jag vet att hon springer 2 kilometer. Men hur lång tid tar det att springa de här 2 kilometerna? Det vet jag inte. Och för att räkna ut medelhastigheten så måste jag veta hur lång tid hon har sprungit och hur lång sträcka hon har sprungit och hur lång tid det har tagit. Och om hon nu springer 1 kilometer med en hastighet av 2 meter per sekund så betyder det att varje sekund så kommer hon 2 meter framåt. Så den här första kilometern då tar hur lång tid? Ja, om jag tar sträckan och delar med hastighet så får jag tiden. Så tar jag sträcka genom hastighet så får jag tid. Så. Och jag vet att 1 kilometer det är 1000 meter. Och varje sekund så springer hon 2 meter. Som jag dividerar med 2,0 här. Så ser jag att den första kilometern tar 500 sekunder. Sedan har vi den andra kilometern. Den tar, det är samma tid, är det samma som sträcka genom hastighet. Som är då 1000. Och nu är hastigheten 4,0. Så varje sekund så hinner hon 4 meter. Och då tar det 250 sekunder. Så den totala tiden då är 750 sekunder. Och då kan jag få fram hastigheten under de här 2 kilometerna. Genom att ta sträckan som var 2000 meter och dela med den totala tiden som är 750 sekunder. Och då får jag den till 2,67 meter per sekund. Så den totala hastighet som hon har haft under de här 2 kilometerna är alltså 2,67 meter per sekund.